Så till veckans besked från regeringen om att man vill ta bort överskottsmålet. Det mål som säger att staten måste spara 1% procent av BNP under en längre tid för att det ska finnas en buffert när det blir dåliga tider. Så här sa finansminister Magdalena Andersson på presskonferensen i tisdags. Det är klart att vi i dagsläget kan konstatera att flera av de faktorerna som alltså de bakom de orsakerna man hade 1997 till att införa just ett mål på 1 finansiellt sparande, det har ju förändrats under de senaste 18 åren som har passerat. Och det är klart, för att det här ramverket ska kunna fortsätta att tjäna Sverige på ett bra sätt så är det också viktigt att, att det kan anpassas när verkligheten förändras. Regeringen vill alltså skrota överskottsmålet men under valrörelsen så var det lätt att få ett annat intryck. Då skällde ofta Socialdemokraternas Magdalena Andersson på finansminister Anders Borg för att han inte nådde överskottsmålet. Och nu är det vi socialdemokrater, det vi som skapade det här finanspolitiska ramverket med överskottsmålet efter att vi fick ställa upp efter den förra borgerliga regeringen. Vi har ju skapat det, vi har ju hållit det till oss alla, alla år när vi har varit i regeringsställning och vi står naturligtvis bakom det. Jag tror att alla som lyssnar noterar att Magdalena Andersson ger alltså inte ett svar på frågan. Kommer Socialdemokraterna hålla fast vid överskottsmålet? Varje gång jag ställer den här frågan och den har jag ställt upprepade gånger de senaste dagarna så får vi inte ett svar. Utan då börjar alltså Magdalena Andersson berätta om hur det var. Jag sa ju alldeles nyss att jag står bakom överskottsmålet. Problemet är att Anders Borg bryter mot överskottsmålet. Men istället för att ta ansvar för den politik som han har bedrivit och som gör att han bryter mot överskottsmålet. Ja, då vill han hellre prata om oppositionen och om mig. Jag tycker det är svagt. Men det kommer stå fast vid det även i, efter ett val? när ni tvingas samarbeta då. Ja, men det är Självklart. Jag har ju i två års tid mm. jagat Anders Borg för att han bryter mot överskottsmålet. Självklart står klart jag bakom det. Nu. Nu välkommen, till Magdalena Andersson. Tack så mycket. Jag har I två års tid jagade du Anders Borg för att han bröt mot överskottsmålet. Sade inte ens ett halvår efter valet så vill du ta bort det här målet. Hur kommer det sig? Nu ska man veta att kritiken, udden i kritiken, det är kärnan i kritiken, det är att när man har ett finanspolitiskt ramverk när vi har ett mål, ja, då ska man också följa det målet. Alltså det är viktigt att man följer de regler vi har. Därför jag tycker inte att man som finansminister kan prata vitt och brett om att man håller sig till ett mål men sen agera på precis tvärtom och låna till stora skattesänkningar på ett sätt att Fast man inte har. nu tycker du målet. inte att målet att målet behövs alls. Och då är det svårt att förstå varför du var så upprörd över att det inte nåddes bara för ett halvår sedan. Det var varit väldigt bra i Sverige att vi har haft ett finanspolitiskt ramverk som ju politiker då tidigare har hållit sig till. Och då är det viktigt att man har ett förtroende för det ramverket. Det är också att man håller sig till det ramverket. Det hindrar ju inte att man sen kan anpassa ramverket när situationen förändras. Min kritik är ju att man bryter mot reglerna. Har vi regler så ska man hålla sig till de reglerna. Det hindrar ju inte att man också kan fundera på om man ska ändra reglerna. Och där har jag varit tydlig och sagt att vi kommer hamna i ett läge när det är dags att se över det här målet. Sanningen är ju att oppositionspartierna är totalt splittrade på utgiftssidan och vi förstår hur upplägget är inför valrörelsen. Vänsterpartiet har löften på tiotals miljarder, Socialdemokraterna har löften på tiotals miljarder och Miljöpartiet har löften på tiotals miljarder. Det här staplas naturligtvis på varandra när de sen ska budgetgräla med varandra och det som då kommer hända är att då kommer man naturligtvis... Gå tillbaka till den här formuleringen. Ja, vi sa ju att vi skulle se över överskottsmålet. Och så åker det ut. Mm. Och då står Sverige maktlösa och kraftlösa vid nästa lågkonjunktur. Jo, men återigen. Du, du pratar om styråran för er politik. Alltså överskottsmålet var styråran. Du skrev i Göteborgsposten i somras. Vi kommer att nå överskottsmålet i en ansvarsfull takt som tar hänsyn till den ekonomiska utvecklingen. Mm. Av detta är det svårt att dra slutsatsen att det här målet skulle bara inte behövas efter... Inte ens ett halvår efter valet. Ja, nu, har vi ju inte, nu är det inte så att vi har ändrat målet. Men vi har bett konjunkturinstitutet Vill att det. titta på effekten av att ändra ja. målet. Men du, i, den här, I den här debatten tillfället. som vi såg en bit ur, så säger du, där får du frågan så här. Eh, om ni socialdemokrater skulle stå fast vid överskottsmålet efter valet. Och du svarar, självklart står jag bakom det, säger du. Då. Och självklart så har ju jag fört en politik under den här tiden. Som är för att vi ska kunna nå närmare överskottsmålet. För problemet är att vi är väldigt långt ifrån överskottsmålet. Har vi regler, då måste vi hålla oss till de reglerna. Och det är där, den kritiken jag har haft mot Anders Borg de senaste åren. Alltså, var det så att du i valrörelsen inte kunde säga att du ville avskaffa överskottmålet för att då skulle du framstå som mindre ansvarsfull än Anders Borg? Nej, det är klart att i valrörelsen hade inte möjlighet att ge ett sånt här uppdrag till konjunkturinstitutet. För de har ju möjlighet att göra när man är i regeringsställning. Ja, jag tror ändå att det, det kan kanske framstå som lite märkligt här för tittare och väljare.